Och du tror du är välkommen till Sverige? Ja, jag är välkommen till Sverige faktiskt. Kolla här. Där var jag välkommen till Sverige. Jävla otur med vädret där alltså. Jag ser ut, kolla, jag ska visa er hur jag ser ut med cykelhjälmen på, vänta. Fuck! Den är fortfarande blöd. Kolla hur jag ser ut! Kolla hur jag ser ut med cykelhjälmen, jag ser ut som en jävla tomte alltså! Plockar man upp några brudar i det här eller? Nej, fy fan! Och jag skiter i det! Jag bryr mig inte, min cykel är snygg, det är trevligt. Men jag ser ut som en luffare i cykelhjälmen, men man måste ha cykelhjälm. Åh, nej, nu ska jag fucka ur alltså. Så, var det så jävla svårt eller? Nej. Varför går ni så sakta för? Nu försöker jag spränga med någonting. Var ska vi någonstans då? Det åker inte helt. Ja. Jag trodde det var en del av gräset. Jag trodde det var en del av gräset. Nu fick du en AK, Markan? Japp. Bra, tacka min famas. Skitnöjd. Ja. Tjena, lörde min fucking bror. DMG. Vi kör den här, vi kör den här. Oh, Matadore! Sju skott kvar, skiter i. Jolo. Jag skulle inte ha Johan. Jag skulle ladda dem. Hallå, vi har han för någonting. Han måste vara full alltså. Så den där killen! Han sitter och målar takkors i setes på en T-smål. Vore rullstolsbunden upp och ner, som att jag satt med huvudet i stolen. Så aimar jag. Inte kassa ett Daniel, det här är dyrt, det enda som är helt. En på sajt, en på sajt. Och spring ut på två samtidigt, spring ut samtidigt. Det är typ det. Vad använder du för någonting? Tyst mig. Nej, vad använder du? Lät det så här. Lät det så. Vänta. Vänta. Här. Lät det så. Oj, oj, oj! Jag kan inte se vad som händer efter svängarna. Nu uppe i backen. Vänta, vilken sida på vägen? Vi ska åka på den här sidan av vägen. Jag måste svara. Vänta. Så. Är det fitt? Markan! Markan! Va?
Såg du det där, Joel? Såg du det där, eller? Aj, vad är det där för någonting? Ska jag mod? Ja, nej. Vad fan är det här för någonting? Ska du ha mod? Du är ju för fan med... Du är fan med dig åt helvete nu, alltså. Dra åt helvete, alltså. Lunden, du, nu ser vi... jag ser dig imorgon, alltså. Nu är det finito. Ja, det där var dag... Nu, det där var dagens stream, alltså. Vi ses imorgon. Du har ännu en säljare med i laget, alltså. Jag höll bara långt ifrån, det är inte jag bara säger. Nej, där är bakom dig! Han har fusk. En uppe höga. Han var galen. Jävlar. En sight. En höga. Han har 50 på sig. Fan, var inte så jävla elak. Hey, lyssna, lyssna, hallå. Jag är en nygel. Hej! Ingen kan stoppa mig. Vi mutar han. Jag vill säga att jag får skriva ut och säkra upp en bra. Ja, du får det, men du...